Hej allesammans, det här är Maria och välkommen på min kanal. Välkommen åter om du är van vid att se mina inlägg. Det är jättebra. Tack för att du gör det. Tack för att du hänger med och stödjer mig lite grann för att det behövs när man börjar och göra någonting på nytt. Man behöver lite stöd. Innan jag går in lite djupare i den här videon vill jag höra med dig. Prenumerera då på min kanal. Jag vill uppmana dig att klicka på den här lilla symbolen, alltså prenumerationsrutan först och främst. Om du klickar på den, då är du en prenumerant. Men för att bli påminn varje gång jag skickar en ny video, jag gör ett inlägg på kanalen, då behöver du klicka på den här lilla symbolen som finns i hörnet på din YouTube-kanal. På så sätt får du en notifikation av YouTube varje gång jag gör en ny video helt enkelt. Och det vill du väl vara med och bli en av de första som tittar på den, eller hur? Jag tycker i alla fall att det är ganska kul att kunna se på sånt där video som motiverar mig och drar mig upp. Det sagt, men vi kommer att prata lite grann om vikten om att skratta mera. Skratta oftast. Vi hade pratat igår om hur du kan undvika skvallret. Att sluta prata på ryggen om andra. Att vi såg ju att det var inte så här stilig, inte så här skönt. Om du gör det, kanske ska du lyssna på den här videon, ser du det och har lite tips om hur du kan minska det helt enkelt. Men idag som sagt, vi kommer att prata om skratt. Varför är det viktigt att skratta? Hur ska man skratta? Var ska man skratta? Men att skratta i sig är någonting som är hälsosamt. Det hjälper att, alltså en del säger att om du tar livet för allvarligt, då kommer du missa en hel del, alltså lindra, jag kommer att citera lite grann vad skrattet gör. Den lindrar stress, den minskar blodtrycket, den stärker immunförsvaret, den minskar smärta, den ökar positiviteten, alltså all detta effekterna. Det är inte en ny mirakelmedel, det är tekniken. Alltså de här får du när du skrattar mera. Då minskar du smärta, du är positiv, du stärker din immunförsvar, du minskar din blodtryck och du lindrar stress. Vem vill inte ha de här fördelarna med sig? Men det har du gratis faktiskt med dig varje dag. Men jag kommer att dela med dig lite grann. Lite tips. Att skämta är tillåtet, det är bra eftersom läkarna de rekommenderar en parentes. Om du följer när jag läser, då tittar du, det finns en gul runda på texterna. Det betyder att det är där jag befinner mig nu. Men läkarna säger att om du skrattar 10-15 minuter om dagen, du kan bli mer friskare. När vi skrattar erbjuder vi en riktig massage till vår kropp samtidigt som vi stimulerar våra organ. Och listan över hälsofördelar är lång, men jag kommer att gå inom några bara. Att skratta hjälper att minska stress. När vi skrattar utsöndrar våra kroppar endorfiner, hormoner som minskar produktionen av adrenalin som genereras av stress. Bland annat hjälper skratten att slappna musklerna och syre hjärnan, vilket hjälper oss att slappna av bättre. Så bli inte så här seriös konstant, det finns en fördel att du ge det några minuter. Självklart, det går inte att skratta i hela livets omständigheter. Men tänk på dig själv, tänk på din hälsa. Om du vill kanske kan du gå på badrummet eller i någon hörn där någon inte ser dig och
Slapna försöker skratta för att må bra och kom tillbaka i sammanhanget där det finns andra och du måste visa en seriös attityd helt enkelt. Och en annan tips till det som vill må bättre, det är att skrattet hjälper att minska blodtrycket genom att förbättra blodcirkulationen och syresättningen i hjärtat. Minska risken för att skratten minskar risken för att du ska ha blodproppar och sänker blodtrycket efter några minuter. Visst är det här väldigt stort och spännande att veta att det är bara skratt som gör det. Om du har högt blodtryck, då vet du vad du ska göra nu, eller hur? Du vet att om du skrattar mera kommer du att minska risken för blodproppar och du kommer bara att må bra. Din blod blir mer flytande och det är det väl vi vill ha. Alltså för att må bra helt enkelt. Skratta stärker immunförsvaret. Skratta ökar nivån av antikroppar i vår kropp, särskilt i nivån av näsan och luftvägarna. Denna förstärkning gör det möjligt att bättre motstå cancer, kärlsjukdomar, migrän, depression och sömnlöshet. Genom att balansera diet och träna regelbundet ökar du dina chanser att bli i god form. Alltså om du skrattar mera och kopplar till detta en balanserad diet och tränar regelbundet, då ökar du dina chanser att bli konstant i god form. Och vem inte blir i god form konstant? Eller hur? Jag i alla fall vill bli pigg varje dag. Skratta minskar smärtan. Alltså i vissa sjukhus på Frankrike, de erbjuder clowner på sjukhuset för att få patienterna att skratta. Jag vet inte om det görs här hemma i Sverige, men jag ska kolla. Säg mig i kommentaren om det görs här att ibland det kommer clowner på sjukhuset och får folk att skratta. Alltså humoren hjälper att lindra smärta genom att producera den berömda endorfinen, agerar skrattet på kroppen ungefär som morfin genom att öka tröskeln för lindrandet. Eller hur? Så om du skrattar mera, jag kommer ihåg att när jag tränar i alla fall, och det finns ibland en nivå av träningen som, alltså när man når den nivån, man är ganska trött, man orkar inte med. Men så fort jag börjar i alla fall och le, det känns som jag lurar min kropp att allt är lugnt. Och då känner jag inte längre den här trycken av motionen och då går det bättre. Så ja, skrattet, alltså att bli av skrattet kommer att hjälpa dig att slappna av. Och detta kommer att bidra till att din kropp kommer inte märka smärttillfälle om du är i ett läge där det gör ont. Så skratta mera. Ja, genom att skratta ökar du faktiskt din självförtroende. Och det är viktigt med självkänsla och självförtroende för att bli den bästa jag som vi pratar om i den här videon. Jo, det kan bara ta ibland 37 minuter för att skratta, men gör du det ofta så kommer du att bara må bra. Det kan vara uppenbart, alltså det är självklart. Men skratt hjälper att vara positiv. Ta en avkopplande paus medan du skrattar. Ge dig förtroende och knyta dig mer med din omgivning. För alla vill bli omgiven av personer som är avslappnade, som har självförtroende, som har en stark självkänsla. Så strax skratta mera och blir du bara mer troende på dig själv och
starka din självkänsla, din närvaro också. Enligt experter skulle självironin hjälpa oss att bättre acceptera våra misstag. Jo, det händer oss alla att göra lite misstag då och då, men skratta åt det, så skrattar alla åt det och det blir bara en rolig stund istället för att bli ganska generande, tycker jag i alla fall. Och ja, vi summerar här lite grann. Skratt hjälper att lindra stress. Vi har sett också att skratt hjälper att minska blodtrycket, det är som en läkemedel. Skratt stärker din immunförsvaret och den minskar smärtan och den ökar din självförtroende. Jo, men tips till dig, skratta mera, även om du är i omständigheter som gör att du kan inte slappna av konstant. Ta en stund, du kan gå på en privat plats och gömma det och skratta ordentligt. Minns om någonting som gör det ganska, alltså skratta tills du har lite ont på musklerna i din mage. Och kom tillbaka helt stark i din självförtroende och helt positiv och belägen för att bidra med den bästa du i ditt sammanhang. Jo, det var allt om dagens video. Jag hoppas i alla fall att det var givande för dig. Det är bra att skratta, men kanske inte i alla miljöer. Jag rekommenderar att du går i en privat plats för att slappna av och komma starkare. Så minns om den här och bli inte så halva mot livet. Ibland kan du också skratta om dina misstag bland andra. Det hjälper andra att bli avslappnad och se ironin i saken. Jo, men om du gillar den här videon, jag kommer att skratta av glädje att du prenumererar på min kanal. Du lämnar mig en kommentar, ge mig en tumme upp, säg till mig vad du tycker i kommentarfältet, eller bara prata om den här ämnet med någon. Dela med vänner, partner, släkt om ämnet. Det är en tankeväckare i mina videor, så det blir jättebra att du gör det också. Jag kommer att prata imorgon om vikten om att resa. Vad spännande att vi kan resa igen. Det är jättebra. De som var ute, som kunde inte komma hem, kan komma hem nu. Och de som hade planerat semester kan göra det. Vad kul. Så teman på imorgon kommer att bli, men upptäck, res dig och upptäck världen. Alltså, bli inte så här på plats. Gå ut, det finns en väl kring dig som väntar bara på att du ska komma och besöka. Och det finns fördelar med resor som vi kommer att gå igenom. Så häng med, så ser vi tillsammans varför. Innan jag avslutar videon vill jag påminna dig att kärlek är mäktig. Det är det mäktigaste vi har. Så välj kärlek och älska din omgivning. Älska alla kring dig. Men glöm inte att älska dig själv, för att ingen annan kommer att göra det. Och älska den här videon. Lämna mig en kommentar och vi hörs!